Föreningen Dark and Cold anordnade i februari i år Sveriges första vinter-SM. Var det här bakom i Skellefteälven? Det var här bak, och det här är absolut det bästa stället i Sverige där man kan arrangera en sån tävling. Varför då? Men titta så här, du har en enorm utsikt, du har fantastiskt för publiken och väldigt kallt vatten. Mm. Skellefteälven är den kallaste älven i Sverige. Annan, kan det bli bättre? En annan kanske ska ha tagit. Nej, vi kan ju ta snäppet varmare ändå. Det var ändå 34 minusgrader när ni genomförde det här. Ja, vi jobbar på statistik. Vi hade tittat på när är det kallast i Skellefte under vintern. Och den här helgen i februari ska vara kallast. Och det stämde bra. Så att i år kör vi samma tid igen. Det kommer alltså en ny Ja, man kan inte sluta. Vi har fortfarande mycket att utveckla och det finns många, många fler som vill simma. Vi var 60 som simmade i fjol. I år blir det många fler. Vad är målet? Vi har ett mål, och det är för att arrangera VM. Mm-hmm. Så vi har ansökt om att få göra det 2016. Får vi se om vi har många som vi slåss mot. Med all respekt, men varför får man för sig att man vill utsätta sig för någonting sånt här? Hoppa ner i en isvak när det är 34 minusgrader. Det är faktiskt så här att ju kallare det är, desto bättre. Desto lättare är det att hoppa i vattnet. För det känns nästan som en befrielse om det är 34 grader kallt. Och får komma ner i vatten som då är 0,5. Ja, men du ska upp också. Det är uppfärden som kan vara besvärlig. Men det som händer när du kommer upp ur en isvak är att du får en massa endorfiner som slår till. Så jag vet inte om du såg det i den här tävlingen. Folk står nästan och fnittrar. Och man får nästan skynda på dem att de ska gå in. Så att det är lite farligt att man står ute för länge. Men det blir någon slags glädjechock i kroppen. Och det är därför man gör det. Det är därför man badar. Om ni skulle vinna 15 000 kronor, vilket ni kan i den här geniala tävlingen. Vad använder ni dem till? Jag skulle tro att vi kommer jobba med det då, med att utveckla, vidareutveckla den här tävlingen. Vi har många nya idéer vad man kan göra med vintersimmet. För det har gått i samma spår runt om i världen. Men vi jobbar till exempel med, kan man köra vattenpolo? Så det är en idé som vi tänkte, kanske vi kan lägga lite de här slantarna. Ligger dessa vintersimsentusiasmer bakom den mest geniala idén? Gilla i så fall.